Hej, välkommen till en ny video här på min kanal. Idag är det nyårsafton och nu är klockan väldigt mycket. Ni vet att jag sa tidigare att jag kommer i den här vloggen senare. Och vad fan är mitt hår? What the fuck? Jag har i alla fall suttit och jobbat lite på en overlay. En ny overlay till mig då. Den håller på att animeras just nu. Och ja, ni kan, det är jävligt mycket blått ljus nu så man ser typ inte. Men den är svart och gul i alla fall. För att jag har gult tema på min stream. Men så börjar de lysa lite så här. Man ser lite att de börjar glowa lite här. Det är gula då. Och sen så de här gula sakerna här nere glowar också lite. Så det är riktigt nice. Men klockan är nu så mycket som 21:20 och det är några timmar kvar tills det är nyår. Och vi har lite smällar och sånt där, vet du. Vi har tre såna. Vi har jävla massa såna här. Kollar vi dem och så har vi till helt paket såna. Sen har vi tårtan kvar och sådär och så. Vi har kvar typ allt. Och ja, Fabbe, jag vet inte fan vad han gör, men jag ska bara fortsätta jobba lite på overlay så ser vi vad som händer helt enkelt. Hello Abbe. I just finished doing fucking pop tag in paint. Nice. Nice. I paint. Jävlar vad mörkt det blev. What the fuck? Vill ha efterrätt? Vill ha efterrätt? Ja. Kom, Fabbe. Fabbe, Fabbe, kom. Spring. Wow. Det börjar närma sig nu. Fabbe. Fan, jag måste ha på mig något nice. Ska vi ha... Ah, jävla fan, jag slog i tummen, helvete. Vi tar nog jackan. Vi tar nog puffy jacket. Vi tar jackan. Skitnice. Oh, på med jackan. Fort som fan. Undrar om det är folk som är där. Eller om vi blir själva. Nej, jag har ingen tändare. Det är ändå rätt mycket. Okej, nu jävlar kör vi. Oh my god, det kan vara årets tråkigaste väder. Alltså, nu går jag med luvan uppe. Bara för att vi ser fucking... Det är raketer lite överallt alltså. Det regnar sönder. Men vi är på väg i alla fall ner mot fotbollsplan. För att springa lite. Och ni har ju... Ni ser, alla kör ju på... Alla kör tårtor nu! Varför kör de tårtor nu för? Men vi ska i alla fall börja skjuta lite raketer och så kommer jag försöka filma lite nice. Spring för fan! Oh, ut i gräset, usch! Det blir in och tvätta skor sen, Fabbe! Kör vi nästa? Nej, pappa! Den slocknar. Nej, man hör typ inte, men det klopsar bara. Klops, klops. Nej, det är fan raketer överallt alltså. Helvete, bara blinkar hela himlen alltså. Jävla cinematics, vet du. Helvete. Nej. Okej, nu kör vi. Test på den! Wow! En stor sån här jävel. Akta Fabbe, akta för helvete. Åh jävlar! Åh jävlar! Vad fan, jag trodde den typ pangade där bara. Helvete, det var sprängt överallt! Fabbe, hjälp mig! Shit alltså, hade jag haft en drone nu? Helvete! Helvete! Vänta. Vad är klockan? Noll!
jävlar. Det är alltså helvete. Linsen är helt jävla... Vad så ni vet, där borta, där det lyser där borta är typ stadion. Nu. Oh. Alltså jag tänker att Fabbe valde rätt bra skor ändå, men som var, alltså jag går ju fan i de här dagligen, men grejen är så här. Va? Det här är mina beaters på riktigt alltså. Okay. Alltså jag har gått i dem varje dag. Jag har typ smält alla raketer nu förutom dessa. Vi har massa kvar, men vi ska gå runt och spränga lite roliga grejer. Vi ska gå in och hämta vanta och... Ja, oh, bättre tänder. De här tänderna såg ju balla alltså. Ja, oh, betyder världens bästa skor efter världen. De är inte så smutsiga faktiskt. Okej, kolla in då. Eller visa mig. De är inte så smutsiga. Nej, de är jätteblöta. Ja, men vi kan ju bara sätta dem när vi kommer in. Vi har precis varit ute och smält lite extra raketer. Jag kan klippa ihop lite från Snapchat nu. Nästa offer har vi tunneln. Alltså den är jävligt snygg tunneln ändå. Okej, jag kan inte hålla så fast. Nu har vi nästa offer här. Baja Maja. What the fuck? Men så här i alla fall ser skorna ut efter det. Riktigt fräscha tycker jag. Och boosten har fan hållit sig. Det är fan lite sjukt. Boosten har hållit sig men inte det här. Så det är lite sad. Men jag ska i alla fall slänga in de här i tvätten nu och jag tänkte visa hur man tvättar ett par Yeezys. Sexy boy. Jag börjar med att ta bort snören i alla fall från skorna. Sen så ska vi skölja av dem. Så det gör vi direkt nu liksom. Då har vi hamnat här i vasken. Nej men i handfatet. Och vi flyttar på allting. Och så drar vi upp ärmarna lite. Så där, skitbra. Och så sätter vi på, eller fan vi måste ta ut sulen också. Det måste vi. Fan äckliga skorna här, så helvete. En sula. Så sköljer vi bara av dem. Så här ser då första skon ut, den är bara jävligt blöt nu. Men vi ska tvätta andra också. Sådär, nu är båda tvättade. Nu ska vi slänga in dem i en pås. Fan heter det påslakan? Tar man skosnöre, slänger in det i en sån här. Det måste vara en mörk också, det kan inte vara en ljus. Eller en vit typ, för att då kommer det färgas typ. Knyter man påsen och så häller man i lite pulver eller vad man nu har i tvättmaskinen. Slänger vi in den här. Sen är det viktigt att ni har 15 minuter 30 grader. Det är väldigt viktigt. Och så stänger vi här. Och så kör vi igång. Och så ska jag visa er hur de blir sen. Så här ser ena skon ut. Den är lite blöt. Och det är en liten fläck kvar där. Men den ska jag se till att tvätta bort. Men annars blir de faktiskt riktigt fräscha skulle jag vilja säga. Och vi har en kvar i tvätten som vi ska kolla på sen hur den blev. Nu är det januari och jag har precis redigerat klart vloggen som ni just såg. Och ja, jag klippte bort rätt mycket fyrverkerier bara för att det var mycket som var likadant. Så jag bara, fuck it, vi klipper bort. Men jag tänkte visa skorna nu hur de blev. Jag har då lagt dem på torkning här på våran värmesak. Den är inte helt torr än, det är lite fukt kvar det, men den blev fan bra ändå, kolla. Sen så har vi den andra skon här också. Den blev faktiskt lika bra. Om inte bättre. Tjena nu, Fabli.
Good morning everyone. Vi ska säga hejdå till vloggen. Bye bye vlog. Det var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Och det kommer en till video imorgon. För er. Så ses vi i alla fall. Hejdå.